hallå, det är jag, den röda pandan Puckins. Idag ska vi göra kakor. Hej Puckins och alla barn, vad roligt. Här var ju massa saker som vi kan göra kakor av. Precis, och vi ska mixa dem i mixen. Vad roligt. Så då ska vi bara stoppa ner någonting i mixen. Ska vi börja med den här tårtan? Ja, jag älskar tårta. Undrar hur den här kakan kommer se ut. Vad spännande. Då sätter vi igång. Wow! Det blev en jättefin kaka som ser ut som ett hjärta. Jag tror den är supergod. Men nu vill jag göra en till kaka. Okej, då lägger vi den här borta. Och vad ska vi ta nu? En svamp. Jag älskar svamp. Vilken tokig kaka det här måste bli då. Vi testar och ser hur det blir. Där, nu ska vi se vad som hände. Ja, det blev en jättefin kaka. Den ser ut som en blomma. Jag tror att den är jättesmaskig. Men nu vill jag göra en till. Okej, ska vi ta den här citronen då? Ja, undrar hur den här kakan kommer se ut. Vi får se. Där, då ska vi se. Ja, det blev en jättefin kaka. Jag tycker den ser väldigt smaskig ut. Tycker ni också att den ser god ut? Nu vill jag göra en till. Okej, men här har du ju redan en kaka, Puckins. Jag vet, men jag vill att det ska bli en annan kaka. Vad knasigt. Men vi testar och ser vad som händer. Ska vi se. Wow, vilken fin kaka. Ser ut som min favoritkaka. Ja, den blev ju jättefin. Ska vi göra en till kaka kanske? Ja, det tycker jag. Undrar vad vi ska ta nu då. Ska vi ta den här apelsinen kanske? Ja, undrar hur den här kakan kommer se ut. Då ska vi kolla vad som hände. Wow, den ser jättesmaskig ut. Den är krämig och god. Tycker ni också den ser god ut? Sådär, ska vi göra en till kaka av den här kiwin kanske? Ja, jag älskar kiwi. Tycker ni om kiwi? Där. Ja, vilken fin kaka. Den såg ut som en stjärna. Jag tycker den var jättefin. Ja, den blev verkligen fin. Ska vi göra en till kaka nu då? Och vilken ska vi ta nu då? Ska vi ta den här tårtan? Ja, den har så många fina färger. Där. Ja, det blev en jättefin lila kaka. Jag tror att den där smakar smaskens. Vad tror ni att den smakar? Och nu har vi ju bara päronet kvar. Ja, så vi får göra en päronkaka. Precis. Vi måste nog vända på den för den var så stor det här päronet. Där, nu ska vi se. Ja,
kaka. Det ser nästan ut som i mitten av en avokado. Men nu måste vi kolla på alla kakor igen, så jag kan bestämma vilken jag tyckte som godast ut. Så här är alla kakor vi har gjort. Vilken tycker ni ser godast ut? Det tycker jag också. Så nu ska jag äta upp allihopa. Så får vi leka tillsammans en annan gång. Hej då! Hej alla barn! Det är jag, den röda pandan Puckin. Idag ska vi baka en smaskig tårta av massa tokiga kakor. Busigt va? Hej Puckins och hej alla barn. Vad roligt! Jag var ju massa kakor i olika färger. Så hur ska vi göra av tårtan då, Puckins? Vi ska dela kakorna och lägga dem på brickan och sen ska vi trolla. Okej, vad ska vi börja med för färg? Ljusrosa. Då ska vi dela den ljusrosa kakan. Sådär, och vad vill du ha för färg nu då? Orange. Vet ni någonting som är orange? Sådär, och vad är nästa färg vi ska ta då? Jag vill ta den bruna kakan. Då tar vi den bruna kakan. Jag tror att den smakar köttbullar. Vad tror ni? Nu vill jag ha en gul kaka. Då tar vi den gula kakan. Tycker ni gul är en fin färg? Ska vi ta den mörkrosa kakan, Puckins? Ja, det blir jättebra. Den ser supersmaskig ut. Sådär. Och vad vill du ha för färg på kakan nu då? En blå. Okej, då ska vi ta den blå kakan. Vad tror ni att den smakar? Hoppsan. Sådär. Och vilken färg ska vi ta nu då? Den gröna. Då tar vi grön. Tycker ni grön är en fin färg? Vad busigt. Hoppsan. Nu är det jättemycket kakor här, Puckins. De bara rymmer iväg. Vilken smaskig hög med kakor. Och nu finns ju bara en kaka kvar. Vilken färg har den? Lila. Sådär. Så ska vi bara lägga på den lila kakan på den här kakhögen. Vad smaskigt. Så nu ska vi trolla. Så vi ska säga abrakadabra simsalabim. Hjälper ni mig att säga det? Abrakadabra simsalabim. Wow! Vilken fin tårta det blev. Vad duktiga ni är på att trolla. Ja, kolla vilken smaskig tårta det blev. En kaktårta. Och ojsan, och den var ju full av härliga färger inuti. Vad tror du att tårtan smakar då, Puckins? Jag tror den smakar kakor. Vad tror ni? Så nu ska jag äta upp den här tårtan. Så får vi leka tillsammans en annan gång. Hej då! Hej alla barn! Det är jag, den röda pandan Puckins. Idag ska vi göra två smaskiga glassar. Roligt va? Hej Puckins och hej alla barn, vad roligt! Här var ju massa saker. Två tomma glasstrutar, en skopa så vi kan ta glass och i den här finns all smaskig glass. Ja! Ska vi börja och göra en glass, Puckins? Ja! Vad spännande! Undrar vilken smak det blir. Ja, vad spännande! Vi börjar att ta första kulan, så ser vi vad det är för glass. Ja, det gör vi. Wow, brun chokladglass. Jag älskar chokladglass. Ska vi ta en till? Ja, vi tar en till kula. Undrar vad det blir för något.
Ja, grön päronglass med chokladbitar i. Ja, vilken smaskig glass. Vi ställer den här borta så gör vi nästa glass. Ja, undrar vilka smaker den får. Åh, rosa jordgubbsglass. Vad smaskigt. Jag vill ha en till glasskula. Okej, då fixar vi det. Ja, vit vaniljglass. Jag älskar vanilj. Ja, vilken smaskig glass det blev. Så nu har vi gjort klart glassarna. Och de ser ju jättegoda ut. Vi har grön glass, brun glass, vit glass och rosa glass. Och nu ska jag äta upp de här smaskiga glassarna. Så får vi leka en annan gång. Hej då!